Så, välkomna. Nu ska vi gå igenom backhandslaget. Det viktigaste nu är att man har ett ordentligt bra grepp på racket. Och då kan jag säga att det är hammargrepp som gäller, som ni ser här. Ett klassiskt grepp som vi har i de flesta slagen i paddel. Det som också är viktigt är att ha en bra utgångspunkt. Stå stabilt med fötterna, ganska brett, och jobba splitstep så att man hela tiden är med i spelet. Racket framför kroppen, relativt lågt ner. Nu ska vi träna på backhand innan väggen, så att slaget vi slår är direkt över nät, alltså. Det som är viktigt, som jag sa, är hammargrepp och en kort förberedelse. Så, som ni ser här, så har jag racket sidan om kroppen, inte bakom. Så fort racket är bakom kroppen så gömmer jag ju racket för mina motståndare, och då är svingen för lång. Jag vill ha en kort förberedelse. För att kunna förbereda i tid så gäller det att jag utgår från denna punkten snabbt ner här. Härifrån så kommer jag träffa bollen och svinga framåt. Och som ni ser så spelar jag med en hand, vilket är det vanligaste, enas backhand. Och när racket går framåt så går vänsterarmen bakåt. Det gör jag för att hålla stabiliteten och kunna ligga lågt och ha kontroll på slaget. Det som jag också brukar ge tipsa om är att alla slag innan väggen ska vara platta eller med lite toppspin. Jag skär inte slagen. Platta eller med lite toppspin. Jag skär inte slagen. Detta gör jag för att kunna kontrollera bollen bättre och få den att dyka efter nätkanten. Vilket gör det svårare för mina motståndare att attackera. Där. Så utgår härifrån och igenom. Kort förberedelse och fram. Kort förberedelse och fram. Kort förberedelse och fram. Kort förberedelse och fram. Som ni ser i paddel så är banan ganska liten. Mycket mindre än en tennisbana. Så även om spelet går lite långsammare så har jag en kort tid på mig att förbereda mig inför slaget. Så det kommer gå ganska fort. Det är en av de viktiga faktorerna till att jag har en kort förberedelse. Så att jag hinner slå igenom slaget. Den känslan ni ska försöka få in, både på forehand och backhand, från bakplan, alltså grundslag, det är att ni förbereder nära kroppen, har träffen nära kroppen, så att ni gör det små och kompakta, så ni inte gör det stora. Nu kan ni ha ett öga på hur nära jag kroppen jag förbereder och hur jag slår igenom framåt. Jag svingar inte för mycket uppåt och jag skär framförallt inte bollen. Kör! Därifrån fram. Härifrån, fram. Härifrån, fram. Härifrån, fram. Så ju närmare kroppen jag träffar, desto mer styrka och kontroll har jag. All right, nu är det dags att se hur det går för Pontus här. Ner med racket, kort förberedelse. Där ja, träffa bollen nära kroppen. Där ja, kom fram lite. Där, ner med racket, under bollen. Under bollen nu hela tiden. Under bollen, där ja, under bollen. Där ja, och så försöker vi använda vänsterarmen lite mer. Är du med? Yes. När du slår slaget här nu, är det viktigt att när bollen väl kommer, så kommer racket under bollen. Ner med racket mer. Är bollen här, då börjar vi under bollen. Yes. Och när du väl slår, när racket går framåt, då ska vänsterarmen bak. Glöm inte vänsterarmen. Okej. Okay. Kör vi igen. Där. Bra. Vänsterarmen bak och tydligare. Där ja. Ner och stäng kvar. Bra. Under bollen. Ner direkt med racket. Så då kort förberedelse. Ner. Där ja. Ner. Där ja. Ner. Där ja. Något som är väldigt vanligt och farligt i förberedelsen på backar är att man hamnar där. Och då är racket lite för högt upp. Mm. Ni ska nästan föreställa er att alla förberedelser när det gäller grundslagen, både forehand och backar, det är att racket ska vara under höfthöjden. Under höften. Är du med? Yes. Så fort du kommer upp här, då kommer du uppifrån och ner. Då har du genast en längre väg för att komma under bollen. Och det kanske gör att du inte hinner med slaget. Du måste alltid komma under bollen. Så därför, ner med racket här. Inte här uppe. Det här är det farliga, för då blir svingen lite lång. Yes. Vi tar några till. Ner. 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 Där, under bollen. Under bollen. Där ja, under bollen. Under bollen. Kommer igen, sista. Där. Så viktigt här också. Att man använder små, korta steg. Ett annat vanligt fel, det gäller både forehand och backhand, är att man tar ett långt steg. Vad
vad händer om jag tar ett långt steg? Jo, det som händer är att jag kommer ha ryggen framåt. Det jag vill, det är att ha sidan framåt. Så att jag kan slå alla slagen på hela banan. Är du med? För att ställer jag mig med ryggen framåt, så säger jag till mina motståndare att okej, jag kan inte slå bollen ditåt. Jag kan bara slå den ditåt. Är du med? Så det viktiga är, när du väl är igång i fötterna, små korta steg så att du har sidan framåt. Så att du kan slå alla slagen på banan. Och ner. Alltid komma under den. Och fram. Plockar vi bollar. Och ger en sån jävla. Okej, okay, Simon, vad ska Pontus ta med sig nu i sin backhand? Ja, först och främst Pontus, det första du ska ta med dig det är att du måste tappa 10 kilo. Skämt åsido, skämt åsido. Jag gör det. Det viktigaste är som jag sa, att du har ett hammargrepp, förbereder racket lågt ner och en kort förberedelse. Yes. Att du ska vara försiktig med att inte börja för högt upp. Och framförallt förbereda med lite fler korta steg. Så att du alltid har sidan framåt, så att du kan slå slagen precis vart du vill på hela banan. Och inte låsa det för mycket med ryggen framåt. Det är viktiga faktorer. Och att du bara tränar mycket backhand. Något du också missade och glömde ibland, det var att använda vänsterarmen. Mm. Vänsterarmen, du spelar ett slag med vänsterarmen, du slår ett slag med vänsterarmen, men den är superviktig. Så att du alltid behåller sidan framåt och att du håller balans. Har du inte balans över kroppen så kan du inte kontrollera bollen. Så det är superviktigt. Tänk på vänsterarmen. Hem och träna. Hem och träna. Innan ni sticker så skulle jag bara vilja säga tack för all positiv feedback. Superkul att ni börjar bli några stycken som kollar på det här. Jättekul också med att ni likar. Vissa skriver en fin kommentar och framför allt att ni prenumererar. Det är det viktigaste. Efter Simons alla tips så är det det absolut viktigaste att ni prenumererar på kanalen. Det har jag lärt mig nu några videos in. Så gör gärna det så kan jag fortsätta göra de här. Så ses vi på nästa. Ha det!